temat för årets festival blir hopp. Vad tänker du? Här finns det ett vagt hopp. Jo, det gör det faktiskt. Huvudpersonen. Det finns många förtvivlade människor i den här berättelsen. Men det finns också ett litet hopp om någon sorts social rörelse som tar ansvar för händelserna och som utgår ifrån att det finns någon liten rest av möjligheter i alla fall för oss att leva. Annars är det ju en svart saga kan man nog säga. Jag trodde ju att jag skrev en tragedi när jag skrev Gentlemen, men den lästes mer som en komedi. Vilket gjorde mig mycket frustrerad som ung författare. Jag tyckte nämligen att jag hade misslyckats med att få fram vad egentligen vad jag ville säga. Nämligen en tragisk historia om människor som går under. I den här versionen så tror jag inte att man tar miste. Hur kom det sig att du själv valde att skriva manus? Ja, men jag fick frågan och det var egentligen aldrig någon diskussion om något annat. Även om jag kanske nämnde det någon gång och vi blev väl överens om att här krävs så pass mycket bristande respekt för originalhistorien att en annan utomstående författare skulle nog respektera den och hamna i svåra situationer. Jag vet själv, jag har dramatiserat andras romaner och då är man ju väldigt noggrann. På samma sätt har jag förhållit mig till de här romanerna. Jag har läst dem, lagt dem där och sen har skrivit den här filmen på nytt utan att egentligen konsultera böckerna så mycket. Jag kan ju historien och nu tänkte jag, nu berättar jag den för sista gången här. Hur tidigt kom Mikael in i det? Tidigt. Vi hade setts innan och stått en sen natt och pratat och han hade framfört den här tanken och jag hade viftat bort den. Så gick det några år och så fick jag frågan och då var det naturligt att vända sig till honom. Vad var det som gjorde att du liksom trodde på hans vision? Ja, men han har ju de grejer han gjort tidigare. Han är duktig på epok. Han var inläst på materialet. Han är vid god kondition, outtröttlig, vilket nästan är en förutsättning för 140 filmdagar i rad. Det gör man inte om man inte är pigg och rask. Så att det var många sådana aspekter, men han är väldigt stilsäker och han är oerhört noggrann och jag vet inte vad man skulle kunna hitta för fel på honom som regissör, jag vet inte. Hur känns det att få inviga Stockholms filmfestival? Det är en rolig festival, det är mycket folk, det är mycket fest, man träffar mycket människor. Och sen är det naturligtvis ärofullt att de har ju valt denna film. I sin öppningsfilm. Hur skulle du beskriva den filmen? Det är en enormt välproducerad, välspelad, välgenomförd film. Historien tar oss med på en ganska hisnande färd med oväntade kopplingar. Alltså även jag, när jag kommit en bit bort från manuset, kan sitta och undra vad händer härnäst? Och rör sig i tid och rum tämligen fritt. Det här är en film för människor som tycker om vindlande berättelser helt enkelt. För det är en vindlande berättelse.